Hei og velkommen til denne informasjonsfilmen i slutten av uke 5 i IKT PedMook. Ilka og Magnus kommer med litt praktisk informasjon, sånn midt i modul 2, digital studieteknikk. Og hvis vi først titter på semesterplan, så vi nå på vei over i uke 6 og den andre uka av digital studieteknikk. Og det dere skal levere der, hva det for noe, Ilka? Det å ena sidan en uppgave där man ska skriva en lektionsupplägg där man presenterar hur man med hjälp av digitala hjälpmedel, digitala verktyg förbättrar situationen för eleven så att eleven kan studera med mervärde. Det är den ena biten. Sen är det en egenvärdering som man gör i Canvas. Alltså den första uppgaven skriver man helt enkelt i till exempel Word och lastar upp som fil. Och egenvärderingsuppgaven kommer i Canvas. Och ser lite grann ut som ett modultest där man ger sig själv poäng för de olika kraven som har ställts och skriver en liten kommentar varför man själv tycker att man har förtjänat de poängen man gav sig själv. Och här har vi fått en del spörsmål. Vi har skrivit en del antal ord och en del studenter sa att det är mer än en av fyra sidor. Ja. Så då får vi väl si att ja din egen värdering får inte låta vara mer då än två av fyra sidor. Ja, det var nog framförallt uppgaven där frågan var hur mycket ska det egentligen vara, alltså det här lektionsupplägget. Själva uppgaven. Ja, uppgaven. Och grejen är att det ska vara en hel sida med text. Alltså man behöver inte ha någon lång titel och innehållsförteckning eller punktlista. Målet är att det ska vara en hel sida med text eller kanske lite mer. Ja. Det bör inte vara mindre än en halv och bör inte vara över två på själva uppgiften. Så har vi gjort något spännande syns vi själv då. Så hvis vi går over på siden vår og går til modulene, så jobber vi altså nå med modul 2 digital studieteknikk. Og som et prøveprosjekt, når jeg startet med modulen, så går jeg til neste side, og her en side sikkert mange av dere ikke har sett enda. I og med at det digital studieteknikk, i og med at vi snakker om at studenter studerer på forskjellige måter, har forskjellige læringsstiler, så har vi prøvd å igjen practice what we preach. Og det vi har gjort, det at vi har tatt pensummet som dere er vane med å se sånn som det her i Canvas, med tekst, bilder, video, lyd og så videre. Og så har vi oversatt det til et par andre medium som det er mulig å finne pensum på. Og en av de, det at vi har lagd en e-bok for iPad. Vi er litt sånn småstolte av den, men den er ikke ferdig for mer enn et par dager siden. Så da, her kan man bla rundt i boka, og så får man filmer etter hvert som man holder på. Skal vi ikke høre mer på den akkurat nå, men her blar man rundt. Hvis man gjør saksebevegelse, så får man forskjellig. Det vi har gjort, det at hvis du ser på skjermen her nå, så ser vi hvordan, her det en beskrivelse av hvor du laster ned e-boka. Og så har jeg laget en liten film som viser hvordan du importerer den e-boka på iPaden din, altså how to do it. Så har vi i samme prosedyre, var det en del som etterlyste pensum som tekst. Og det vi har gjort da, det har vi laget denne e-boka til PDF, slik at dere får hele pensum til PDF. Og her ser dere på bit.ly/ds-pdf, der kan dere laste ned hele pensum i modul 2, digital studieteknikk, som en PDF. Det som dumt med PDF-en, det jo at det en statisk tekst, og da mister du hele den sammensatte tekster-biten. Ja. Inga filmer. Ingen filmer, ingen lyd, så det anbefaler vi ikke å gjøre. Men for de som absolutt vil ha det, der har dere det hvis dere har lyst til det. Og så har vi også, for dere som har en typ auditiv læringsstil, så har vi lagd hele pensum i modul 2 som lydbok. Og går du på bit.ly/ds-lydbok, så kan du laste ned hele pensum som lydbok, som du kan ha på deg når du vasker huset, går på ski, hva det måtte være for noe. Stryketvett! Absolutt. Du kan, og vi viser også hvordan du tar den lydfilen og overfører til for eksempel iPhone din. Så det her da tre alternative måter å se på pensum i digital studieteknikk, i tillegg til sånn som det ser ut vanligvis i Canvas. Og vi kommer til å spørre dere om litt over en uke, hva dere syns om disse andre måtene. Og hvis dere liker noen av de andre måtene, så vurderer vi sterkt at vi skal få videreføre denne praksisen på de nye modulene. Men de har mer de skal gjøre. Ja, jeg tar over her. Jeg går tilbake til startsiden.
Jag vill gärna påminna om att det är inleveringsfrist för utkastet av examensuppgiften sammansatta texter nu på söndag. Alltså slutet av vecka 5. Och ett enkelt måte att levera, det är om man går här till moduler, så får man en överblick över alla moduler. Så scrollar man enkelt ner till, nej, jag kom för långt. Sammansatta texter. Sammansatta texter här, modul 3. Och här ligger lite längre ner där, utkast till remedier. Utkast till remedier text. Där trycker vi. Och så kommer man direkt till inleveringssida. Och då går man upp på trycker på lägg till uppgave och så följer man de skritten 1 2 3 om vad man ska ha med i denna texten. Exakt. Och det är så att 70 stycken av er har redan levererat och fått tillbakemelding. Så vi är redan igång med att ge tillbakemelding på de här utkasten också. Och det vill säga att en tredjedel av studenterna, för vi har ändå upp runt 225 studenter på detta studie, för nu är upptaget är avslutat. Det är vi väldigt gott förnöjd med, men det är ju väldigt många studenter då. Så det är två sensorer, det är Espen och så är det dig och så är det mig som ger dessa tillbakemeldingarna och vi ger nu fortlöpande tillbakemeldingar så fort vi bara klarar. Så får vi ofta spørsmål om Milka. Får vi tilbakemelding på tilbakemeldingen? Ja, i den mån vi hinner. I den mån vi hinner. Ja, vi forsøker. Så det gir vi ingen garanti på, men vi prøver på en måte å gi en litt sånn fremovermelding, at nå har du fått en tilbakemelding, og så prøver vi å gi noe hint i hvor bør du bevege deg, og prøve å ta den veiledningen til deg og integrere det i eksamensoppgaven som skal leveres i uke 9. Ja, altså med tilbakemeldingen vil vi framförallt få igång ännu mer tankar i ert huvud. Hur ska jag kunna lösa den här uppgaven bäst? Och vi kan alltså inte lova att du får något mer än denna ene tillbakemeldingen. Och någon av er som har goda upplägg, ni får liksom bara OK, tommeln upp, tipp på topp. Kör på. Kör på. Mens de som trenger litt mer hjelp og dytting i riktig retning, dere får det. Men det er, også, det er langt fra sikkert også at vi klarer å veilede dere mer enn den ene gangen på den oppgaven. Så se igjen også i forumet. Det er mange spørsmål som har stelt seg, som vi har forsøkt å svare så utførligt som mulig på. Og for all del, se på denne oppsummeringsfilmen som vi har laget i forhold til denne modulen sammensatte tekster, der har vi fått snart 150 spørsmål, og vi har laget en oppsummeringsvideo som ligger link under denne meldingen her, som du kan også se på i forhold til sammensatte tekster. Og det er også i uke 7 som virkelig denne modulen sammensatte tekster starter, og det er også den 3. mars klokka 14.00 som er den siste fristen for å levere eksamensoppgaven sammensatte tekster. Med det så sier vi takk for oss i uke 5, og så ses vi fortløpende i løpet av studiet. Lykke til! Ha det godt!